Filma rusningstrafiken, sa Isak. Här är det tre bilar. Lite kul ändå. Ja, jag tänkte att man ska filma en hel sekvens och sen speeda upp den i, alltså köra den typ fyra gånger hastigheten. Ja, men det... Så får man göra så här på spåret grej. Ja. Och så inte känna hur pulsen när man kör på motorväg. Jag vaknade upp till att min mobil har dött igen. Ja, du har jävla otur med mobilen alltså. Mm. Alltså, vi har ju med Paris nu. Jag vet inte. Jag tänkte att vi var lite under, men det kanske är fel. Mm. Det är snabbkiken. Mm. Men vi körde ju norrut och österut inåt landet igår kväll. Körde det till ungefär klockan 2. Mm. Och nu är det 10. Och... Vi är ovanför Paris. Ja, vi är ovanför Paris. Mm. Vad bra, kolla. Ja. Men vad man ser. Ja, kolla vad nära vi är i London. Eller liksom så här. Mm. Så jag har upp typ här. Mm. Vad är det? Och vi så då bara. Jag vill närma dig oss fram. Någonstans i mellan dörren Kalle. Är med rädslan fram. Jag vill stanna tjejerna. Men planen då att fara in i Belgien? Mm, ja. Och snacka med Belgien också, franska eller? Belgiska. Ja, vi måste göra en plan. Mm. Det är kallt. Hej då. Så ja, vi är i Lille. Ja, nu är vi nästan i Lille. Lille. Och hela Frankrike har sett ut så här hittills. Oj, djupsök. Like shit. Snart ska vi in i Belgium. Finns inte mycket mer att säga än så. Så, hej då. Tankar och känslor? Jag är pinknödig och jag tycker det här är lite jobbigt. Tycker jag. Ska du bli tryckis när du blir stor? Aldrig i livet. Pallar inte tryckt. När kommer på 120? Inte än.
fast att det är 50. Vad sa du, lördag? God morgon, autobahn. Ja, det är tufft. Det är tufft. Här kommer soptrucken. Ska tämma lite sopor. Så här ser det ut. Tillbaks på autobahn alltså. Eller en autohof. Jag ska försöka backa ut ur det här. Där inne. En lilla PPI. Jag ska försöka fel eller konstig parkad, så jag måste backa ut mellan de här. Den trucken och den här stora bilen. Jag vet inte om man fick med autobahns roar. Fem timmar, 11 minuter från Rostock. Ja. Yeah. Får se om det går vägen. Åh, mm. Oh, läskigt. Vi ser ut som den här vägen. Strassplats förhoppningsvis den sista.
Klockan är 13:52. Och vi har bestämt oss för att försöka hinna med 16:30 färgen. Jag är lite stressad. Lite stressad, håll på att boka den. Hur ska vi gå? Jag menar, filmar du mina kortuppgifter nu? Jag filmar mina kortuppgifter. Men sluta! Lägg ut på nätet. Jag har ändå inga pengar. Så försök inte. Det kommer att skimma utan bara helvete. Ja, det kommer bli besvikna. Och nu har vi ungefär en timme körning kvar. En och en halv kanske. Mm. Så det, och då kommer vi fram 14:30, färgen 16:30. Men det borde gå bra. Mm. Men det är ganska tajt där. Mm. Men. Tillbaka till autobahn! Nej, jag tycker inte om det.